Passionliga passion satt en morgon vid frukostbordet. Läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördarna därmed vissa tiraljer. Dessa nämndes i bladet och det var ju bra det. Personliga Perssons fru och hans vidriga dotter. Det suttar i sina särkare nu och sina papiljotter. Persson såg på dem med föga sympati och i sitt stilla sinne tänkte Persson tvi. Fast han ingenting sade och det var ju bra det. Personliga Persson far med bussen som alla andra. I överrock och med handskar och hatt låter sina tankar vandra. Och tankarna far precis som de vill och ingen hade kunnat gissa sig till vad för slags tankar han hade. Och det var ju bra det. Personliga Persson far mot hemmet per tunnelbana. En 37 av brännvin har han med sig av gammal vana. Sen spör han sin fru med dunder och med brak. Sen somnar som ett svin och vaknar som ett vrak. Men så roligt det var det, och det var ju bra det. Personliga Persson står i telefonkatalogen. Och om du de rätta siffrorna slår då svarar han glad i bågen. Ja visst finns det många personer, men personliga Persson finns det bara en. Och det råkar vara jag det, och det var ju bra det.